Då ska vi se. Vi har mjölksyra som är en svag syra med ett k värde då. Och Sen får jag ett uppgift att lösa 0,90 gram mjölksyra i vatten och beräkna lösningens pH-värde. Så det jag börjar med att göra är att räkna ut koncentrationen av mjölksyra som jag har då om jag plockar upp 0,90 gram och så sen överför det till 100 ml vatten. Så till min hjälp då behöver jag en formelsamling för att räkna ut molmassan. Och titta på molmassan för mjölksyra. Då. Tre stycken kol. 3 gånger 12,0. Plus 6 gånger 1,01. Plus 3 gånger 16,0. 3 gånger 12 Plus 6 gånger 1,01 plus 3 gånger 16. Det är lika med 90,06 gram per mol. Och så sen så får vi titta på då vad blir substansmängden. Och då får vi att substansmängden är lika med massa genom molmassa. Så jag har 0,90 genom 90. 0,90 delat med 90,06. Och det här blir då väldigt nära väldigt nära 1. Så vi får då det här blir ungefär lika med om vi ska ta 3, ska vi ta 4 värdesiffror. Vi kan ta tre värdesiffror i alla fall. Då blir det 9,99 gånger 10 upphöjt till minus 3 mol. Där skulle vi egentligen i princip kunna avrunda till 0,01 mol. Men nu låter vi det stå så där. Okej, okay, så då vet jag substansmängden. Så då har vi reaktionsformen. vad är det som händer? Vi kan skriva HA här då plus vatten. Så det här är mjölksyran som står i jämvikt med H3O++ plus, plus A-. Minus. Så vi har här då vi har start. En koncentration. Så där har vi 9,99 gånger 10 upphöjt till minus 3. Delat på den här volymen som är 100 milliliter. Delat med 0,100. Så vi delar den här med 0,100. Så får vi lika med, lika med 0,0999. Mol per kubikdecimeter. Så det här har vi mol per decimeter 3. Sen har vi en omsättning. En koncentration. Och sen har vi en jämvikt här. Koncentration. Så vad är det vi har då? Eh, jo, det som händer här då. Det är ju att den här minskar och de här två bildas. Så vi får en omsättning som är minus x där och den är plus x där plus x där. Så här så får vi jämvikt 0,0999 minus x. Här får vi x. Där får vi x mol per decimeter 3 mol per decimeter 3. Sådär. Och sen då så har vi jämviktskonstanten ka. Som är lika med koncentrationen oxoniumjoner. H3O+. Multiplicerat med A-. Genom koncentrationen HA. Och den här då hade det här värdet. Då. Så vi sätter in de här det vi känner till. Vi har X där och X där. Så vi har X gånger X. Det kan vi skriva som X i kvadrat. Delat med 0,0999-x är lika med 1,4 gånger 10 upphöjt till minus 4. Så det vi får här är att vi får en andragradsekvation. Som vi ska kunna lösa här då. Och hur får vi fram den då? Ja, vi får x i kvadrat där. Lika med det där gånger nämnaren. 1,4 gånger 10 till minus 4. 0,0999 minus x. Sådär. Och sen då så multiplicerar vi in i parentesen. 1,4 gånger 10 till minus 4. Gånger 0,0999. Då får jag 1,3986 gånger 10 upphöjt till minus 5. Minus 1,4 gånger 10 upphöjt till minus 4x. Flyttar du över allting på vänster vänstersidan så får jag x i kvadrat. Plus 1,4 gånger 10 upphöjt till minus 4x. Minus gånger 10 upphöjt till minus 5. Lika med 0. Och så löser jag det här med pq formen Så får jag att x är halva koefficienten. Här då med ombytt tecken. Så hälften av det här är då minus. Och nu gör jag en liten fuling. Nu skriver jag 1,4. Det blir ju hälften av det. Det blir 0,7. Gånger 10 upphöjt till minus 4. Plus minus roten ur. Och så sen. 0,7 gånger 10 upphöjt till minus 4 i kvadrat. Plus 1,3986 gånger 10 upphöjt till minus 5. Så får vi att x är lika med minus. Och så sen det här då. 0,7 gånger 10 upphöjt till minus 4. Vad är det för någonting? Jo det blir 7 gånger 10 upphöjt till minus 5 plus minus och så räknar vi ut det där. Roten ur eh, tar vi parentes här. 0,7 gånger 10 upphöjt till minus 4 slut parentes i kvadrat. Och så sen plus 1,3986 gånger 10 upphöjt till minus 5. Så, där, så det här blir 3,74 gånger 10 upphöjt till minus 3. Så jag får här då plus minus och så sen så kan vi säga det att x måste vara ett positivt tal. Det kan inte vara negativt eftersom det här är ju en koncentration på de här två ämnena och vi kan inte ha negativa koncentrationer. Så det här talet minus d, det är orimligt. Så svaret vi får är alltså minus 7 gånger 10 upphöjt till minus 5 plus 3,74 gånger 10 upphöjt till minus 3. Så x är då lika med Så där. Det är lika med 3,67 gånger 10 upphöjt till minus 3. 3,67 gånger 10 upphöjt till minus 3. Och det är ju koncentration här då. Och så ska vi ha pH-värde. pH-värde är lika med minus logaritmen av oxoniumjonkoncentrationen. Alltså 3,67 gånger 10 upphöjt till minus 3. Så pH. Är ungefär lika med och nu så tänker vi på två värdesiffror här. För nu är jag klar med min beräkning. Minus logaritmen 3,67. 10 till minus 3. Och då får jag det här till 2,44. 2,44. Så svar. PH i lösningen.